välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Idag så ska jag berätta att jag har öppnat en webbshop. Nu, alltså just nu när denna videon släpps klockan 18.00 så har min webbshop öppnat. Jag ska alltså visa de motiven som jag har hemma, berätta lite om dem och även försöka inflika de motiven som jag inte fått hem än som posters eller inte har hemma för tillfället. Och alltså, jag är så stolt över dessa motiven. Alltså jag tycker det är så fina posters och jag har lagt ner så mycket tid på att bygga min webbshop. Ja, vi kör igång helt enkelt. Den första kollektionen från min hemsida heter Yellow. Yellow består av tre stycken line art motiv med ett motiv av citroner, ett motiv av två händer och ett motiv av en kvinnokropp. Det är alltså mörkt, mörkt gråa linjer som är skrovlig yta på en beige botten som också har textur. Och det som är speciellt med denna serien är att det hela tiden återkommer samma nyans av gult på alla tre motiven som just nu finns i kollektionen. Det jag tycker är så bra med dessa motiven är att de funkar lika bra i sovrummet, i vardagsrummet och i köket. Och jag tycker att köket kan vara lite svårt annars att hitta motiv som passar in, men speciellt citronmotivet passar så himla bra i kök helt enkelt. Ah, det är så snyggt. Min andra motivserie heter 360. Anledningen till att kollektionen har fått namnet 360 är för att motiven alltså funkar på alla håll. Du kan ha dem i stående format, i liggande format, upp och ner. Alltså du kan vrida och vända på motivet och det kommer funka lika bra på alla håll. Även denna motivserien har fokus på kvinnor, kvinnokroppar. Och det är likadant här, det är liksom en skrovlig, nästan vattenfärgsbaserad yta på kropparna. Och i botten har vi en slät beige nyans. Alla dessa motiven kommer i både svart och i rostrött. Det finns tre olika motiv med tre olika poser och alla finns i både svart och i rostrött. Min tredje kollektion heter Hands och är alltså tre olika lite mer färgglada motiv med händer. Det är alltså ofta minst två händer som samspelar på något vis, en i en roströd slash rosa ton och en i en gul lite djupare ton. Och i botten har vi en väldigt väldigt ljus rosa färg. Det är alltså de mest färgglada motiven som jag släpper just nu och de sticker ut lite och jag tycker de är så himla coola. Jag kan bara se dem på en vit vägg någonstans i ett vardagsrum exempelvis. Tycker de är så himla fina. Det finns alltså tre motiv av alla tre kollektionerna, alltså nio motiv för tillfället, plus då tre till när det kommer till kollektionen 360 eftersom det finns dubbla färger av alla motiv där. Okej, så vad är skillnaden på att köpa ett motiv hos mig och exempelvis Desenio eller någon annan sida? Jo, det är så här att mina motiv kommer bara finnas i en begränsad upplaga. Alltså alla motiven, alla 9 eller 12 beroende på hur man räknar, kommer bara finnas i 50 upplagor stycket. Sen kommer de inte säljas mer. Och detta är för att jag vill att det ska finnas en känsla av att det inte blir en massproduktion, att det inte ska finnas för mycket av motiven utan man ska känna att man köper originell konst. Och detta var en sak som jag ville satsa på från början, att jag inte ville trycka upp hur mycket som helst. Och det gör det också speciellt för motiven kommer tryckas på beställning. Och det kommer därför vara lite längre leveranstid på dem. Men när jag får hem dem så signeras de och numreras och postas. En annan sak som jag tycker är väldigt roligt och som gör mig lite varmare kring hjärtat är att mina posters trycks bara 3 mil från där jag bor. Det vill säga de fraktas knappt någon sträcka innan de kommer hem till mig. Så när jag får hem dem har jag gått och hämtat dem i min hemstad och sen så postar jag dem till kunderna. Alla motiv är tryckta på 170 grams silkespapper och kommer säljas i storleken 50x70 cm just nu, alltså alla motiven, och det finns ingen storlek att välja på. Och jag har ju såklart de flesta av motiven hemma och jag tänker jag ska visa upp så att ni får se hur de ser ut. Som ni ser så är det stor storlek på de här motiven, 50x70 cm, och alltså så himla bra kvalitet på dem, det är helt magiskt.
Här har jag ett av motiven från serien 360 som jag har inramat hemma med en ram som jag har köpt på IKEA i måttet 50x70, om ni undrar vad ni kan fixa en bra ram. För tillfället så går det inte att köpa ramar hos mig. Skulle det komma ett intresse av det så får jag se hur jag kan lösa det. Men just nu köper du alltså posters. Tack så jättemycket för att du tittade på denna videon. Och glöm inte kika in min nya hemsida, alltså min nya webbshop, där du kan köpa mina motiv. Och jag har både så du kan betala med kort, Apple Pay, Google Pay, och ska även fixa PayPal och Klarna som det ser ut nu. Jag hoppas vi ses på hemsidan och hoppa lugnt, men jag hoppas du hittar något som du verkligen älskar. Tack så jättemycket för att du tittade på denna videon.